Här har vi de då godsakerna som jag pratade om. Här har vi då den fete gode blanke sillen som nästan har en lite platina skimmer. Och här i små kuber skuren lax. En timme har de här legat och vila i salt och då rimmar man laxen. Kom ihåg att det måste ni göra. Ni kan inte bara skiva upp laxen och lägga ner den i lagen utan den behöver rimmas lite. Vad jag ska göra nu är att jag ska bara vattna ur lite av det här saltet som jag haft på. Det som har marscherat in i laxen, ja, det är vi glada för. Men det som ligger kvar på utsidan behöver vi lyfta ur. Det här är då saltad sill som är urvattnad. Och ju mer man vattnar ur en sill, ju fastare blir den i konsistensen. Och idag lever vi i en härlig verklighet där man kan köpa urvattnad saltad sill redan från början. Så man slipper hålla på och spola och spola och spola, vilket man fick göra förr. Jag har förberett en ättikslag som har fått koka ihop och svalna av. Och det är en klassisk 1-2-3-lag med en del ättika, två delar socker och tre delar vatten. Lagen kommer jag använda både till sillen och laxen och det blir själva kryddningen som särar på inläggningarnas smak. Då börjar vi med smaksättningen tycker jag på den lille laxen. Och då kommer lök, naturligtvis. När det gäller laxen så tänkte jag faktiskt att jag skulle finhacka löken. Det här är det som kommer att göra den här mest komplex i smaken. Det är när jag använder stjärnanis. Det blir en liten lakrysston. Jag har även i kryddpeppar, mörka senapsfrön och lagerblad. Och nu får det här stå och gosa till sig lite innan jag häller över det på glasburkar. Och sen har vi då skinkan. Nu är den klar. Det blev som jag hade hoppats på. Mörk grillering och sen att de här äppelringarna och de här stjärnorna framträder väldigt tydligt. Jag tror det kan bli supergott. Och så ska jag ha lite färsk rosmarin på. Men nu håller jag på med sill, så måste man skärpa upp sig. Rödlök igen. Fast i det här fallet så hackar jag inte rödlöken utan jag bara skär den i skivor. Och så går det ner finstrimlad purjolök, kryddpeppar, lagerblad och apelsinskivor. Alltså när man står och gör sill på det här sättet, lägger in sill eller vad man lägger in lax eller vad man gör, så inser man hur enkelt det är. Egentligen är det dumt att rusa iväg och köpa såna här saker, om man inte superstressar förstås, för då kanske det är riktigt klokt, men det är väldigt okomplicerat.